Tjenare, tjenare! P.O. Burman här. Jag har en låt att bjuda på här som heter Marcus och Martinus när vi spelar piano och låten heter Air. Då ska vi kolla om vi har luft under vingarna här. Vi ska börja med B-mollackordet och mollackordet har alltid 3 halva plus 4 halva. Och durackord har alltid 4 plus 3. Vi checkar in det här ska ni få se. Det är inte svårt, men det är ju oerhört enkelt. Vi börjar med B. Och så räknar vi 1, 2, 3. Där lägger vi långfinger. Så räknar vi 1, 2, 3, 4. Och där lägger vi lillfinger. Vips, så har vi fått ett mollackord. Och sen ska vi då ha ett A-durackord. Och då är vi på A. Och så räknar vi 1, 2, 3, 4. Lägger vi långfingerna. Så räknar vi 1, 2, 3. Visst. A-dur. Och G-dur. Ser ut sådär. Och E-moll ser ut sådär. Vi repeterar. Vi börjar alltså på B-moll. Och A-dur. Och G-dur. Och E-moll. Och när man kan det där med höger hand så kan man lägga en vänsterhands bas på grönton. Då ser du väl inte det kanske. Så gör vi sådär kanske. Så. Sådär. Och E-moll. Oerhört enkelt. En rundgång. B-moll. Ja men så var det. Och tittar vi då på introduktionen. Så kan den då låta. Vi ska höra här hur det låter. Alltså. Så låter den. Långsamt. Det här är ju början på en B-mollskala. Så låter den. Då kan man lägga till då vänster hand. Så här. Och så E-moll här. Nu låter det väldigt bundet när jag spelar och det är för att jag använder höger pedal som heter fortepedal. Har man ingen pedal kan man hålla kvar tätare utan pedal. Och så tätt som möjligt. Så där. Ja men visst, där har du det och det är hela låten faktiskt det här. Ska se om man får igång den här. Så ska med A och G och ett E-moll. Och så håller den på hela låten faktiskt. Och det kan vara ett bra tips till dig när du sitter och plankar låtar som det heter. När man ska ta ut vad en annan har gjort. Hur låter introt? Kolla på det. Därför att det är oftast där ackordsföljden avslöjar sig hur det kan vara. Så 4 ackord. Det fixar du. Marcus och Martinus. Hej Norge. De får inte ta alla vinster. Och nu kom de 2. I skidor så kommer de ju oftast 1. När det gäller herrarna. Men du får ta guld på det här nu då och spela ett B-moll, ett A-dur, ett G-dur och ett E-moll. Då blir det prispall 1. Ha det bäst! Hej då!